Ja, jag är modefotograf och heter Carl Bengtsson. Har jobbat med mode kanske i 30 år kanske. Där var en stylist som heter Robert Rydberg som ringde mig och sa att Carl, vi måste plåta ett jobb på Polaroid. Men jag sa, jag vet inte ens om jag har några Polaroid kvar. Alltså. Så jag hade några paket nere i min källare som vi dammade av. Och så då blev det den här serien, det är flera bilder, men det här är för svenska äldre. Det är liksom... Men jag försöker ändå försöka hitta den här Polaroid-känslan som jag älskar på något sätt. Det kan man ju titta där borta. Det skulle kanske kunna vara en Polaroid. Men här har man ju jobbat med filter istället. Den är ju gjort digitalt eller helt och hållet. Det är väldigt, väldigt sällan jag lämnar ifrån mig bilder. Utan jag sitter oftast med i början och sätter tonen och sådär. Och sen är det mycket tekniska grejer som ska göras efteråt. Du är inte så intresserad. Men själva hur bilden ska se ut och hur den ska komma fram. Alltså Borås är ju lite, där var ju modeindustrin från början i Sverige. Alltså det är ju liksom, här det hände från början kan man säga. Och eftersom det finns en skola, textilhögskola här, så tänkte jag att men vad fan, jag visar lite plagg. Alltså jag tycker att jag har tagit med ganska mycket plagg ändå. Även om jag har försökt ändå tänka på att ta med lite såna här bilder som modelever och fotoskolor där kan tycka kan vara lite kul liksom. Det spänner ju ganska många årtal sådär, men det finns ändå en sammanhängande stil liksom sådär. Det är kanske det som är styrkan i utställningen. Det här är ju väldigt olika. Ingen av de här hänger ihop. Alltså det är helt olika jobb. Det är allting är olika. Men de fångar ungefär samma känsla och stämning, eller hur?